33 eller 32 årton, 4127 eller 4128. Det beror på vilken matte du läser. Läs ekvationen med inspektionsmetoden. Vi har A och B där. Första A. Titta på A först. Har vi 2 dividerat med x är där med 1,5. Är lika med 0,2. Det betyder att vi har vänster led, måste vi ha 2 dividerat med 10. Ser ni där? Där var 2 dividerat med 10 är 0,2 som är i höger led. Som motsvarar höger led. Det vill säga, har vi x är där med 1,5 är lika med 10. Då har vi x är lika med 8,5. Därför 8,5 är där med 1,5 är lika med 10. Då har vi läst redan A. Ska vi titta på B? Här har vi 6 dividerat med x subtraherat med 1 är lika med 60. Det betyder att vänster led måste vara 6 dividerat med 0,1. Eller hur? Därför att det måste vara lika med 60. Det vill säga x minus 1 är lika med 0,1. Då är det här får vi 1,1. Så det här med 1 är lika med 0,1. Så x måste vara 1,1. Ni får göra prövning om ni vill. Så om vi gör prövning så 2. I A nu då, 2 dividerat med 8,5. Adderar med 1,5. Är det lika med 0,2 då? Så är det 2 dividerat med 10. Och det är lika med 0,2. Det vet vi redan. Här, 6 dividerat med 1,1. Så 3 med 1 är lika med 60. Så 6 dividerat med 0,1 är lika med. Är det lika med 60 då? Om vi förlänger det med 10 så har vi 60. Dividerar med 1 är lika med, det här är 60. 60. Så här, de är lika. Då har vi rätt där. X är lika med 1,1 i B och i A. X är lika med 8,5.